broar och grejer. Vad är det för broar vi ser, John? Här är John, han är extremt trött. Klockan är 3 på morgonen våran tid. Här åker vi omkring på en båt. Vi är lite desorienterade också, det är disorienterade, vad heter det? Desorienterade. Vi tror att det är Brooklyn som man ser på den här sidan. Så är det är Queens? Ja, Brooklyn är där. Jaha. Okej, det var Queens. Och så är det här i alla fall Manhattan då, va? Det är väl Empire State Building man ser där borta. Tror jag. Är det Empire State Building man ser där borta, eller? Nej. Empire State Building är där. Jaha. Det där är Chinatown. Åker vi neråt nu? Jag tror att det blir. Okej. Ja, ja. Chinatown Rock. Här ser det Chinatown. Ja, då åker vi neråt nu då. Down the stairs. Breathe in, breathe out. Everybody find the nearest French person and say, thank you, thank you. I'll show you something very nice. Okay.